Ja, Göteborg borta. Allra först alltså så måste jag göra en sak. Jag försökte hitta en hatt, men jag hittade ingen hatt, så fick bli kepsen. Jag ska lyfta på kepsen idag för Häcken. Har man slagit Djurgården, AIK och de här, vad de nu heter, från Malmö, va? Har man slagit de tre matcher i rad på det sättet de har gjort, då är de värda att få höja pokalen. Grattis Häcken. Det är ju inte 100% klart nu. Det är klart. Och så resultatet då? Då kör jag 25 spänn på respektive 1-2 och 1-3. Jag kör resultatet då. För jag vet inte vilken dagställning, men det är väl John och Steffa. Ja, vi kör så. Vi har ju en gäst här idag. Oj, oj, oj. Janne på besök. Amen, amen. Kul att vara tillbaka på kanalen. Ja, var inte igår. Nej, det var det inte. Jag visste inte att vi skulle spela in. Jag tänkte att vi skulle kolla match och ta en video. Men det blev skitbra ju. Ja, då. Vad tror du om dagens match? Jag tror att alltså, den här startelvan och bortfallet. Men jag hoppas på vinst. Nu brukar jag inte vara bra på Ullevi. Jag har en femling. Jag har spelat att Djurgården vinner, Värnamo och Norrköping kryssar, Kalmar vinner, AIK vinner och Mjällby vinner. Då blir det cash. Då blir du glad. Men slutresultat idag. Hoppas vi på 1-0. Rimligt. Gudetti kanske. Stänger det bakåt bara. Ja, det har vi han ju. Amen. Så att det är 1-0, säger vi. Yes, då kör vi. Kör vi. Som man börjar dalla direkt när man ser uppspelningen, tycker jag inte. Det är inte en superdålig elva. Problemet är väl att vi inte har någon backning på den elvan för 5 öre. Centrallinjen ser bra ut i stort sett. Det snackas om att han ska bli assistant coach nästa år. Ja, tomtusen. Gud, vilken matta de har alltså. En riktig kolla, kolla mitten där. Mange träffar ribban efter 50 sekunder. Kul. Alltså Djurgården kan vinna sin match med 7-0 utan att det skulle vara något konstigt. Kom igen nu! Nu för fan. Collins med uppspel. Åh, vilken boll alltså. Jag kan säga så här då. Efter att ha sett 3 minuter Djurgården. Det blir inget SM-guld utdelat ikväll i alla fall. Nej. Det vill jag, kan utlova det så här när det går 24 sekunder av AIKs match. Jag har inte ens sett något, men det kan nästan jag utlova också. Vinner inte Djurgården den här matchen, då blir jag, vad fan, de har ju absolut ingenting att lira. Nej, ostskiva nästan va? Men Kalmar har vi faktiskt inte så mycket sämre målskillnad än. Där kommer 1-0 Djurgården. 5 minuter, VK. 4 pers mot Djurgården. Säg lite bättre hörnen nu då, Seb. Kom igen nu, Seb. Se till, cyklar in, kolla här nu. Det är ingen bra hörna nu. Fatta om det där hade blivit. Fatta om man satt den i taket. Då hade det blivit årets mål alltså. Björström. Bra. Oj, jag tänkte straffen där. Oj, vad jag såg rödingen. Och så kommer en pass. Vad är det där? Jag tycker han är bra på sånt kamperna, men passningsspelet. Ja, blandar och ger lite så kan man säga. Högerkanten, titta Mendes, släpp den då. Jag gillar profilen ringen då. Ser så arg ut när han spelar fotboll, det gillar man. Det känns ju som Göteborg är bättre på liksom kampmomentet i deras startelva. Ja, men alltså Collins. Vad är det där? Alltså. Collins, jag gillar profilen, ta in honom. Men frågan är hur lång tid det kommer ta innan man liksom kan 100% lita på dem. När han är så bra som man kan lita på han 100%, då är spelaren ju inte i AIK. Men det är ändå grundpotentialen han har. Ja, man bara ser att potentialen finns. Ja, ja. Man hoppas att någon klubb ska slanta 50 för potentialen. Det är så klart. Ja. Rutinerat. Sundsvall nära på 1-1. Ja! Han är så här bra fyra. Vad tycker du om Goitoms klädboll som tränare? Är det Soten som ska på eller? Det är ju blandat. Han, första matchen var väl tränings. Ja. Sen kostym. Det är lite så här. Skulle kunna ha en sån här tränare. Den där överrocken kostar nog lite mer än 308. Ja. Jag tycker det är speciellt snygg i för sig. Men, tack! Aj, aj. Oj, han ska vända upp där inne. Vad sysslar han med? Mustisch! Kör de framåt stolt till Göteborg? Ja, det gör de. Utan att skämmas. De har jättemycket ramsebajter av AIK. Norrköping som kör. Kalle Holmberg.
Sen när spiken droppar ut. Ja, ah, det är så... Ja, men det gör Bayern också. Nej. Jo, jag tror fan de gör det. Det är det plastigaste som finns. Ja, det är lite bondigt. Ja, ah, det är så jävla bondigt. Oj, ja, oj, oj. Oj! Vänd kant, kanske! När det blir såna där bollar till dem, då är det ingen positiv. Ja, men det går liksom inte att hatta så här på den här mattan. Ja, man måste spela rejält alltså. Aj, aj. Oj! Va? Då har vi! Gå! Nej. Ja, det är så tråkigt. Odds på Djurgården minst nu är 1,008. Oh. 1,008. Lirar du en tusenlapp vinner du 8 spänn. Ingen bra investering om man säger så. Våga, han våga, har ingen vänsterdoj alltså. Jag tror det är läge att skjuta här alltså. Blöt matta, ja, dålig matta, studsa, vad som helst kan hända. Ja! Men AIK ändå, jag tycker AIK är ju spelförande. Oj! Kom igen! Han gör jättefel. Vad är det för inlägg? Hade vi kunnat slå bra inlägg den här säsongen hade vi vunnit fucking guld alltså. Ja, då hade vi varit på guldbankett nu istället. Ja. Boll först. Nej, han nickar ju bort och sen står han bara stabil så springer han in i honom. Aj. Kolla här, har det tagit stopp här du? Donk. Ja. Kolla, bortse, vad fri han är. Han har två gubbar där lite, det är den där gubben. Jag tycker att 17 ska följa honom där. Kom igen nu ring! Kör tåget, loket, kör loket! Loket! Ah, bra! Bra nu! Han ser bara mål alltså. Det är Collins! Det var bra! Du och någon ska ju ta oss. Han är gammal, han fick ryggskott. Ja, han knäade honom efter, ser du. Bra, Björnen. Bra, Björnen! Gant. Släpper det tur där, oh, fan. Ja, där är John framme, så att det där är ett bra. Alltså, Werner Hahn. Om du bara tittar på det namnet, ser han ut som den keepen då, eller? Ser ut som en tysk, såhär blond. Jävlar vad synd att det inte redan får studs innan alltså. Är det inte sjukt att vara den bästa målskytt i år ut 8 mål? Va? Och ändå ligger vi där vi ligger. Ja, och det är ändå liksom Europaplatsläge. Ohoj! Först! Snabbare. Jävla djur han är. Kolla på ringet, han är ett lok! Släppte. Det är inte långt. Vad nära att han missade. Björnström. Nej, varför ska du in där? Såja. Hitta in då. Han vägrar liksom. Han ska alltid göra det. Det är hörna, absolut. Men måste överraska dem lite mer. Några till. Nej, förlåt. De tar aldrig slut där. Man kan alltid komma på en till. En till. En annan ananas. Men man hade ju velat ha Lustig och Tihi som mittbackspar. Bara en säsong. Jora. Och så sätt. Gör honom. Den ska bara ner. Jodå. Nej. Han. Jag gillar den. Ta det lugnt. Spela. Oh, den där är farlig i gyttjan. Jobba. Gnugga. Bra. Shit, vilken allsvensk höstmatch där det är. Det är definitionen av allsvensk höstmatch där. Det här är definitionen av en 0-0 match. Ja, verkligen. Han har det. Vilken jävla brottarfotboll. Alltså jag är inte brottar, men alltså det studsar och far hit och dit alltså. Men vad är det för inlägg till? Han är så jävla konstiga spelare den här herren alltså. Den har vi dock. Nej, fint. Kände du rödingen som låg i luften där? Boll. Ja, kör. Och det är såklart. Vilken jävla tönt du! Käft. Skitsur. Bra boll! Tror jag. Gör honom, kom igen. Vi gör det så gud. Kolla. Där dock. Nej. Fan. Lustig att det kliver upp offensivt och hängt. Den hade varit något. Åh, bra. Och så enkel. Så ja. Och sitter vid kant. Ja, nu steg. In i box. Ooh! Fingertoppar, nej.
där gillar jag med honom. Alltså att han vågar gå för det. AIK ändå tycker jag bättre laget. Ägt bollinnehavet. Klart på honom. Jag säger bara sippa Tinglöf grabbar. Sippa. Nej. Så! Ja det är bra. Kom igen. Lo. Nej. Alltså, nu ska jag inte klaga på pass klockan 70. Det är bara framåt. Ni har sett klockan. In. Nälla. Nej. Det är fel beslut hela jävla tiden för mig. Fan. Nej. Det kan bättre. Ja, det har du väldigt rätt i. Glöm inte att prenumerera på den här kanalen. Nej. Bra boll. Det är som att vi inte har... Där kom tunneln. Nej, men, det där är... men domaren, hallå! Måste vara frispark! Ja, det måste det verkligen vara. Collins död. Collins död. Han har inte haft en rolig match. Strumprullare. Han stod bara kvar sen. Skall. Skjut! Oh, alltså, den är fin, svinbra den här killen. Ah, sätt ut. Såja! Kom igen nu då! Nu då! Ut i björnen. Oh, den är inte dum, den är hård bara. Mm. Men den är inte, fan inte dum man, alltså. Man bara chippa fram den där liksom. Här uppe är Guidetti och kämpar. Och med det arbetet så skakar han fram en offensiv hörna. Han lyckades! Det såg ju... Ah, det där alltså, det är bara han som... Bra John! Hörna. Gått ut. Okej, och då så. Nej, han som har varit så bra! Han är ganska ensam. Och Sam Ayers då. Och han möter Sebastian Larsson som går in riktigt nej. Fint där. Bort. Så Larsson! Inte helt då. Oj. Eller djur han är alltså. Guidetti tar emot fint. Alltså, bra! Han gör inte heller en bra. Och tid! Vem? Guidetti. Nej. Det är bra spelare. Spring! Är det där? Han har tappat sin fot lite, Larsson. Han har ju mittfältet, men den där glödande frispark, hörn... Nej, där han tappar under hösten här. Eller under hela säsongen egentligen. Mitten. Sätt den där då! Tre gubbar inne. Sätt in den nu, du måste hitta ett bra inlägg. Och hitta Ceesay som inte får... Ja, det är ju passen och... Hitta rygg! Måste... Oj, hitta mitten! Där ja! Oh. Skjut! Oh. Fan! Jag gillar den ändå. Den är bra! Vändningen är fin också. Vändningen också. Jag tycker Ceesay har varit duktig. Ja, han har stått upp bra. Han borde gå in som ordinarie nästa säsong. Det är 4-0. Ta med på brödkakan då! Kom igen! Backa inte henne. Kör. Vi har ju... Mendes va? Han stannar upp varje gång. Han har inte den där 81 upp. Nej du. Så bara framåt! Det är ingen han tänker. Ingen allsvenskan har det. Fast faktiskt, det är en sån här match som är så här, du vet... Åh fy fan vad iskallt! Nej, varför ligger han sig ner där då? Det är kort. Oj, lilla. Ajari Junior står det på den. Och jävlar, vad fett med Ajari Junior. Ja, det tycker jag är helt fräckt. Jag trodde de 15 det först när de... Det tycker jag är skitfräckt alltså. Kom igen, Ajari. Ajari Junior, så jävla fett. Artisten. Men... Steff. Oj. Det är så jävla känslig alltså. Fan, du har inte missat. Oj, Ajari Junior. Där har vi! Fan, nu vinner vi de här bollarna. Kom igen nu. Vi får ett avslut. Tabbe. AIK har ju varit väldigt överlägsen nu. Ja, verkligen. Ajajajajajaj! Oj! Vad är det, hans 19 eller 20? 19 tror jag. 19 tror jag också. Fan, tar sig runt. Vänder vi in. Vem är det bakom gråa kepsen? Ja, Göteborg möter Häcken i nästa säsong. Jag tänker bara, okej, vinner vi inte mot de här så... Nej, bra inhopp! Men han kollar också på mattan och säger, vi är ett lirande lag, det här kommer inte gå. Lite dryck kanske. Syren! Ja! Åh, vad snyggt, Guidetti! Gör honom! Så jävla menlöst hela tiden!
Fan, vi får ju chanser. Det verkar som de har så jävla mycket tankar i huvudet. Här kommer Ayers. Och Sam Ayers hittar fram för läget. Då var ju mål Markovic. Första målet för IFK Göteborg som tar ledningen 1-0. Markovic med 10 minuter kvar. Vad händer med försvaret där? Där, han står ju helt fel där. Så vår mittfältare får jobba hemma där. Fan. Herregud. Det går för vinst. Du, han är bra på FIFA i alla fall. Det enda han är bra på det är stampa på bollen i hörnet. Det här känns ju som hans match. Nej, bra Kimbi. Oj! Gudetti är en klass för sig alltså. Massa! Kvart och knalla. Oj då! Vi vet det, din jävla tomte. Kollen ser snett nu. Ja, vänta på Nordfeldt nu! Ajari tar den. Han tar keepen! Han är lack. Det var härligt om han hade gjort mål tycker jag. Men kryssar Kalmar och Bayern och vi vinner så går vi fortfarande om Kalmar. Ja. Inte Bayern dock. Men de är en poäng, 2 poäng för oss va? Nej, Bayern är 3 poäng, Kalmar. Men nej men så vi... Kalmar. Ja, de är 1 poäng för oss. Ja. Ja, då kan vi jobba in fjärdeplatsen. Ja. Ja, men den chansen finns ju, definitivt. Måste vi hoppas. Jag tror inte, jag har svårt att se att Bayern torskar mot Kalmar i fall. Oj. Lite sant! Nej, vad fan! Varför bråkar ni om bollen där för? Fan! Vad gör du, Collins? Att det är Kimpi Joka av alla som får den är också ett jävla mysterium. Helt otroligt. Vårt bästa läge får Kimpi Joka. Tvärtom där, då är det mål. Fan! Ah! Fucking Markovic också som får bli matchhjälten. Det är värdelöst. Det är helt. Gren visade sig att IFK Göteborg var det starkare laget. Det vet du fan om jag kan hålla med om. Vilket jävla läge. Inte sant. Så gör vi när vi krossar AIK 1-0. Jävla pissmatch det här var du. Kan inte folk börja slåss eller någonting? Ja, det är ju asnälla, de gick ju fram och kramade Larsson och sådär. Varför fick vi ens det läget? Ja. Nu blir man ju arg för det. Det är en riktig sträckmatch alltså. Alltså det är en riktig match om Europaplatsen, Hammarby-Kalmar. Är det Kalmar som är hemma? Jag vill inte ta Bayerns målskillnad, så kan man ju säga. Kolla! Kryss mellan dem och så vinner AIK. Då får man hoppas att Bayern vinner. Och då har vi häng på Bayern. Bayern eller kryss? Nej, men att Bayern vinner och att vi kan ta fjärde platsen. Det är det man får hoppas på. Ja, riktigt skitmatch, men oj.